Den stora pojken skulle sparka så hårt han någonsin kunde och alla skulle rusa över gatan utan att se sig för. Det kändes som om drömmen brustit för ett litet tag, men så kom den tillbaka och fortsatte. Hur många gånger måste jag orka ta hand om er och ansvara för er, suckade jag. Jag låg på marken. Vita moln vandrade över den blå himlen och jag såg nerifrån upp så uppenbarade sig ett barnansikte bak fram över min panna, sedan ett annat längs sidan, ett tredje på rätt håll och jag upptäckte att jag låg på magmaskinen på stället där motionsslingan var breddad. Jag vilade på rygg efter en serie armhävningar, lät svetten rinna och såg på himlen och några trädtoppar. skaran omgav mig och jag insåg att det var Alexej, Kornen och pojkarna Kioro, Maria och morfar Joho längre bort på slingen Till och med kornens tvillingdöttrar, Helena, Berto och många fler som jag inte kände. Alla var tysta och förvånade över mitt utbrott. Deras miner sa att låt bli stora karn och visst tar vi hand om oss själva. Ja, om ni bara gjorde det, skrek jag förtvivlat. Men brorsan lilla, begriper du inte den mest elementära fysik, började Alexej. När jorden drar dig till sig drar du jorden till dig med samma kraft. Det är mycket enkelt, om man förstår det. 23. Man hade sagt till mig att vara nere i lobbyn vid 12-tiden på dagen för att vänta på den som skulle hämta mig. Kvart i tolv stängde jag dörren till mitt rum, testade låset och gick ett hundratal meter längs den bågformade korridoren fram till hissarna. En kvinna i 50-årsåldern med tunt hår satt i en soffa utanför våningskafeterian och rökte och drack öl.